Hej och välkommen till Värmlands utmaningar. Idag så har vi fått en utmaning till vikingakungen. Ska jag äta en Happy Meal på så snabb tid som möjligt. Jag tror vikingakungen hade klaren på 2.10 eller någonting. 2.20, 2.10. Ingen aning. Jag minns inte riktigt. Jag kan snabbt kika. 2.04 klarar vikingakungen detta på. Ja. Så ska vi försöka att slå vikingakungen då i alla fall. Ja. Det blir intressant faktiskt. Så ser vi hur det går. En cheeseburgare och pommes. Ja, jag kan inte göra så. Lägger den åt sidan och så häver jag på det här. Så. Jo, det är inte han även efter tiden, jag vet inte. Nej, fan, vi gör så. Ja, jag har klet i min mål. Ja. Det är som egen. Så, tom, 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 klar. Är det godkänt va? Ja. Bara is kvar i. Svårare än man trodde faktiskt. Det var inte så jävla lätt. Det är jävla svårt när trasig i tannan. Ja, jag förstår det. Varje gång jag tugger på den sidan så är det som att jag får en stöt rakt igenom hjärnan. Alltså varje gång jag tugger på den sidan så känns det som att jag får en stöt igenom hjärnan. Fick tugga på den sidan istället? Ja, det var det som är så jävla svårt för jag kan inte använda hela munnen. Nej. Men kör den då. Nej, tack så mycket vikingakungen för den här utmaningen. Verkligen. Jag vet inte vad vi fick för tid om en tanke på, men det kommer stå här när vi klarar det. Vi får se vilken tid vi fick. Åh oh, fy fan. Jag fick någonting över 2 minuter i alla fall. Så det var inte någonting för mig. Mängdätning, nej. Eller mängdätning, inte så mycket mängdätning, den är fort. Ja, det är fort ätning. Då ser du vad med nästa utmaning. Ja, det kan bli jobbigt. Ja.
Ja, men vi tackar Vikingakungen så jättemycket för att du utmanades på den här. Det var en väldigt trevlig utmaning tycker jag faktiskt. Åh, oh, jävlar. Han kom på en gång, man. Ja. Gå in och kolla Vikingakungen och prenumerera på honom. Ja, gör det. Får ni gärna gilla del och prenumerera på vår kanal också. Ja. Då ses vi i nästa kommande video. Ja. Tack för att ni tittade. Hej då.